Varsågod. Maximilian, det här var absolut kvällens mest emotionella och finaste framträdande. Alltså det är så viktigt att kunna förmedla sina känslor genom sin sång. Och det gör du minsann. Alltså jag är så tacksam för att ha med dig i Idol. Tack. Ja, alltså det här var helt fantastiskt. Jag kan relatera till den här känslan. När jag var i 11-12 så var den här låten jättestor. Och det var precis så jag kände. Och vet du, jag tror att det är många som vill spå så här. Kom ihåg allihopa, det här är episk idolframträdande. Ja, jag måste säga det att med många bokstavskombinationer och allt man kan ha överallt så kan man känna sig lite att man inte liksom utanförskap och sådär. Och det är precis det man känner, sitta på sin egen måne och så kommer man tillbaka när man mår bra. Du visade en helt annan sårbarhet och inte bara massa roligt och massa spex, utan du gick rakt, tror jag, in i hjärtat hos mig och in i folket faktiskt. Så det gjorde du bra ifrån dig. Och som jag har tjatat på dig om sårbarheten och det är ganska länge nu. Jag är ingen gladare än jag. Sen finns det nog lite i taget. Men det finns mer att hämta, tror jag, i sårbarhet. Men lite i taget. Inte för hastat. Tack Maximilian för att du gör det här numret. Tack. För att du tack. Vågar bjuda på det här. Fantastiskt bra. Tack. Vill man